Hon slog igenom i Melodifestivalen och sen har många av hennes sånger spelats på högtider som bröllop och dop och även begravningar. Musik och texter som har berört många. Och nu så startade hon i lördags faktiskt en kyrkoturné som heter I andlighetens rum. Här är hon, Sonja Aldén, och sångerskan, förlåt, låten som ni ska få höra, den kommer här nu. Om det var Gud och inte du som satt här mitt emot mig under kökslampans sken med ett barn som sover i rummet bredvid, skulle fråga om jag är på rätt plats, om det kommer en dag då jag slutar undra. Om det var Gud och inte du som gick här vid min sida, skulle visa vem jag är under alla ord och all förnissa. Ett feldresserat djur som längtar tillbaks till sin. Om det var Gud och inte du, skulle jag be om hjälp nu. Om det var Gud och inte du. Om det var Gud skulle jag fråga varför det aldrig vänder, för man nästan gett upp, och varför viljan har så kalla händer, varför det man vill åt försvinner iväg när man kämpar för hårt. Om det var Gud och inte du, skulle jag be om hjälp nu. Ja, om det var Gud och inte du. Sonja Aldén, om det var Gud, välkommen hit. Ackompanjerad av David Lindgren Zacharias. Hej! Hej! Du, att vara andlig och vara artist och ha sån där bakgrund som du har. Ja. Nämligen Melodifestivalen till exempel. Ja. Det är en känsla av att det är nästan lite tabu. Ja, alltså... Både andlighet, framförallt om man förknippar det med tro, är ju nästan... i vissa fall tabubelagt, och Melodifestivalen är tabubelagt på ett annat sätt i många ögon, så det är svårt att göra någonting idag. Men du skiljer idag mellan inte... tro och andlighet? Ja, det tycker jag man kan göra. Alltså för mig hänger det ihop, jag är ju själv troende, men jag känner så många människor som är både troende och som inte är troende, som i mina ögon är väldigt andliga. Mm. Och det är så fint just med det ordet, tycker jag, att vem den frågar så kan du få olika svar vad det är. Marcus Birro var här igår och han tycker att han har stuckit ut hakan när han har skrivit en bok om evangelium, Marcus evangelium har skrivit, om hur han ibland har övergivit Gud för att han fick inte den hjälp han så väl behövde. Mm. Och sen mötte han Gud och fick hjälp för att han har haft svåra perioder i sitt liv. Men det har också varit någonting som han har både fått många anhängare kring, men
Men samtidigt också i journalistkretsar så blir det också så här. Precis. Andlighet är okej, men inte att säga att man tror på Gud. Nej. Och det tänker jag att det är lite grann i schlagervärlden samma sak. Ja, alltså jag tycker det är så fantastiskt som Peter Stormare sa. Att han sa att jag skulle i princip kunna gå fram och tillbaka på en scen i, vad han nu sa, 2 timmar och skrika könsord och diverse obscena saker. Och sitta på och bara helt själv och bli hyllad för det. Men om jag går ut och säger att jag är troende, då tycker folk man är galen. Mm. Så kan du hitta en förklaring till vad det här är, att det nästan finns en sån här beröringsskräck. Men att väldigt många svenskar, det vet man ju, söker en form av någon form av andlighet. Ja, men precis. Och just det menar också nu när jag är ute på den här turnén så pratar jag ganska mycket om det. Just mellan sångerna som jag har valt ut på den här skivan som jag tycker passar. Det är ett par som är salmer, rena salmer, men resten av sångerna är inte det. Utan det är sånger som vid första anblicken kanske inte är andliga sånger, som till exempel den jag sjöng här. Mm. Om det var Gud. Men så lyssnar Thomas man... Andersson Wiesman har skrivit text. Fantastiska människa. Och lyssnar man på texterna, varenda text och melodi faktiskt av de här sångerna som jag har valt har någonting väldigt, väldigt speciellt. Och vidrör någonting som jag vill liksom uppmuntra till eftertanke. Och där man själv är. Jag vill inte skriva någon på näsan. Jag vill att alla ska känna sig välkomna i det här andliga rummet. Det är lite av min mission med den här turnén. Du har ju varit med om, vet jag att du har berättat någon gång, om en ung kvinna som kom fram och hade funnit sån tröst i en av dina sånger så att hon bestämde sig för att leva istället för att ta sitt liv. Mm. Kan du berätta, vad hände? Ja, det är en sida av mitt yrke som är väldigt fantastiskt och ganska skört också. Mm. Just att man når ut till människor. En del har väldigt lyckliga minnen till låtar och en del har hittat någon form av kraft. Och så där. Musik kan ju vara väldigt helande och läkande på sätt och vis. Och jag minns framförallt en tjej som kom fram till mig efter en konsert och tackade så mycket. Och hon verkade så angelägen och okej, tack så mycket. Mm. Och sen så fick jag ett meddelande också där hon beskrev lite mer ingående vad som hade hänt. Och jag hade skickat ett kort till henne och jag hade på något sätt fått reda på att hon hade det tufft. Så jag skrev till henne att nu hoppas jag att du mår bättre och sådär. Och någonting. Tack för att du finns, liksom, var rädd om dig. Liksom så. Och det hade hon fått dagen innan hon hade tänkt ta livet av sig på fredagen och så fick hon det här kortet på torsdagen. Mm. Och sen när hon ändå stod där på fredagen så kom också en av mina låtar på radion, det var För att du finns. Mm. Och då kände hon bara, nej jag är inte klar. Hon fick någon form av styrka, förklarade hon, som hon inte kan nästan sätta ord på. Och då kände hon att, nej jag är inte klar, jag ska fortsätta leva, jag ska klara det här. Mm. Det var det hon kände. Vad kände du? Jag ryser nu när jag bara att få träffa henne sen, det blir så starkt. Mm. Och sen... För sen träffade du henne? Ja, sen träffade jag henne. Och det var ju fantastiskt att få se henne. Och hon sken, jag hoppas att hon gör det fortfarande. Mm. Och det är också sådär, det är fantastiskt att få ta del av folks historier. Man känner också ett ganska stort ansvar. Ja. Och ibland sådär, är det något jag ska göra nu? Jag vill ju hjälpa till. Och man kan också känna sig ganska maktlös. Mm. Men jag försöker hitta tröst i just att det jag ägnar mitt liv åt, just musiken. Att om det kan hjälpa någon annan i något avseende, så är det ju värt det. Men fanns det något ögonblick i ditt liv där du hittade din tro? Ja, det kan man nog säga. Jag gör ju precis som alla andra sin egen resa. Mm. Och den resan jag har gjort är att jag är uppvuxen i ett hem där det finns en kristen tro. Mm. Och jag har haft med mig en tro hela tiden, naturligt tycker jag. Men sen så när jag runt millennieskiftet någon gång så kom jag till en punkt där jag ifrågasatte hela tron. Och varför? Vad är det jag tror egentligen? Och varför? Är det för att jag har det hemifrån? Eller gör jag det på riktigt? Mm. Tror jag verkligen på riktigt? Har jag en egen övertygelse? Så jag började att ifrågasätta. Och på det sättet, det finns ju liksom inget facit i hur man frågar uppåt. Utan jag gjorde det på det sätt jag fann möjligt och passande. Liksom. Var det en svår situation där du prövade din tro? Nej, snarare att jag började känna att jag gick runt och hobbytrodde. Liksom. Mm. Det började kännas som en hobby. Alltså, det känns, tror jag verkligen på riktigt. Och någonstans ganska bra att ifrågasätta och pröva sina egna tankar. Ja, jag var så här, jag vill testa den. Hur håller den? Alltså, vad är det jag egentligen tror på? Mm. Och så där. Så att jag försökte att söka de svaren. Och jag tyckte att jag fann så pass mycket svar att jag kände mig
faktiskt mer än övertygad. Sen om det bara är tillfällighet eller något, det kan jag ju aldrig veta eller svar på. Men det viktiga är ju hur det känns i min kropp. Spännande. Mm. Och nu som sagt, i lördags började du redan precis. Att turnera i andlighetens rum. Och det är kyrkor framförallt. Ja, det är det. Första kyrkoturnén jag gör runt i landet. Och så kommer ett album också för de som inte kan vara med. Precis. Det har kommit ett album precis som heter I andlighetens rum. Mm. Så det håller jag på med nu och åker runt med så att säga. Och även några sånger från tidigare i livet också. Tack ska du ha, Sonja. Lycka till med din turné. Tack så hemskt mycket. Jag har bjudit in en annan spännande person som tänker att ta upp kampen med alla de där manliga genierna som finns överallt. Nu är det nämligen kvinnliga genier som hennes nya podd heter, och dessutom är hon aktuell i två filmer. Må gammal, alldeles strax.